Väggarna sticker upp på det här sättet, och det vill säga innerväggarna, de bärande eller icke bärande. Så kan vi markera de här, och vi ser här att vi har ett björklag som är 300 mm tjockt. Om vi vill att de ska bara gå upp till det, så kan vi skriva på topp offset i modify-menyn här, minus 300 mm. Då kommer väggarna att gå upp till björklaget och sen därifrån 300 mm ner. Det betyder att när vi flyttar det här planet här, när jag putter på själva planet, så kommer både väggarna och det här golvet att följa med här. Så det här planet nu, det kan ligga på precis vilken höjd som helst. Så. Och det har ju betydelse för min takhöjd. Vi ser att väggen här, den är ställd till plan 2 och sen går den 300 mm ner på den. Det här golvet, björklaget, är ställt till plan 2 och kommer alltid att följa med det. Så om jag ändrar på det, ändrar på höjderna här, så påverkar jag de elementen som är bundna till dem. Vi kan flytta på hela huset genom att göra så här, så markerar jag alla mina planer. Så. Alla mina tre plan, så kommer hela huset att följa med upp och ner. Så tänk på det. Justera nivåerna. Justera inte byggnaden. För att den kommer att ställa sig automatiskt till nivåerna. Den där golven som är plan 2 och 3. Har de också den uppbyggnaden? Just det. Det kan vi ta också.